Välkomna hit hörni till köksön och det här avsnittet där jag tänker att drinkar med påskmust ska blandas. Och det påskmust alltså hör ju inte till den självklaraste cocktailingrediensen ingrediensen Men eftersom att det snart är påsk, och i alla fall min kyl är fylld av påskmust, så vore det ju synd att inte använda det till just drinkar. Och just det tänket att faktiskt använda ingredienser som man har är någonting som jag slår ett slag för. Man ska göra det lite enkelt för sig, samtidigt som man ska passa på att utmana sin kreativitet. Vad kan man göra med de här råvarorna som man kanske tar lite för givet? Och det leder oss ju raskt in på den första serveringen. Jag kommer använda ett, en sån här klassisk vinkupa till, för här vill jag verkligen verka att krydder och annat ska komma fram ordentligt. Och på tal om kryddor så är ju påskmust, om man smakar på det, är ju en väldigt kryddig läsk. Och för att det ska bli en bra liksom smakbild så kan det vara bra att använda ingredienser som klarar av att möta upp då kryddigheten i påskmust. Och en sån grej är gin, för gin är också då ett kryddat destillat där enbär ofta är som mest framträdande och det är en smak som funkar väldigt bra till påskmusten här. Så. Det handlar alltså om att jobba med mycket is i glaset. Jag eh, skär min för hand, skördar ofta isen från ett större block här i köket. Och då får man... Då hör det lite till. Att hacka upp den lite sådär. Det viktiga är att man har mycket glas i... Is. Eh, det viktiga är att man har mycket is i glaset, är det jag försöker säga. Och eh, som första ingrediens på det, lite gin då. Och en bra ratio att förhålla sig till en del gin, till två delar påskmust. För att få liksom en... En balans här och låta varje ingrediens ta... Ta rättvist mycket plats i drinken. Till ungefär två delar... Påskmust. Vi kan ta den sista där också. Jag har varit på och tjuvsmakat på musten här som ni säkert förstår. Så! Där har vi den. I princip klar. Jag tror att vi gör så här också. Påskmust är ju sött till skillnad från tonic som är en annan vanlig ingrediens att blanda med in. Och då är det inte helt dumt att ibland tillsätta lite citrus. För att liksom ge den lite mera syrlighet. Även om det inte är helt trist att den här drinken får vara lite söt kan man lägga i en skiva så här för att bara liksom... Mm, ge den lite mer edge. Det funkar bra! Det är precis så. Kryddigheterna liksom från de här två olika ingredienserna... möts så det blir en väldigt bra drink av det. Drink nummer två här nu då är ju om möjligt ännu simplare och ännu mer komplex. Den bygger på två ingredienser, du behöver ingen is i princip. Inga verktyg, ingenting. Utan det är alltså... Porter. Ni vet den här ölstilen som blir liksom kraftig, väldigt mörk, choklad, kaffedriven sådär Halva glaset med Porter. Och halva glaset med... Eh, påskmusten. Jag ska öppna en ny här. Den här kommer ju från nyckelbryggerier. I Norrbotten. Det är kul är nu att alltså, man ser en väldans massa liksom... Hantverksläsk och... Nya bryggerier som gör de här grejerna poppa upp då. Den har jag... Testat förut, mer än den här flaskan. Men den god, så att den kommer funka bra här. Jag tror att vi monterar om vartannat här, det kommer väl bli ett skumkalas. Utan dess like. Men så kan det få vara. Så i den bemärkelsen så blir det väl lite tekniskt det här. Men ungefär. Hälften hälften. Är man mer av en öldrickare än en julmust, djur, påskmustentusiast, ja, då kanske man går åt det hållet. Vill man ha det lite sötare och sådär, mm, då kör man påskmusten. Det är en bra grej att förhålla sig till. Öl är ju bäst påskmust är sött. Så att... Eh, beroende på vilken smakprofil man vill ha så kan man... ta lite mer av den valda ingrediensen då. Det här är ju då en drink som blir lite åt det spritsiga hållet. Väldigt läskande och fint. Ganska snygg, enkel servering. Som en liten... fatör nästan. Det blir lite mummigt. Jag ska ha lite mer påskmust. Den behöver lite sötma den här, absolut. Ja, men det blir lite åt mumma eh, Väldigt, väldigt krydddrivet och samtidigt lite åt det såhär spritsiga, fräscha hållet. Påminner om Shandy känner ni till. Så alltså, lika delar ljus lager och Sprite eller Seven Up eller så. Det är ju en väldigt läskande drink. På samma sätt blir den här så, men den blir ju lite mörkare i smakkaraktären. På ett bra sätt verkligen. Drink nummer tre nu då. Bygger ju först och främst i... De här läckra glasen. Du brukar använda de här för lite mer kontinentala drinkar, typ americano, spagliato och den typen. Men den här kommer funka väldigt bra, för jag ska göra en klassisk float. Ni vet, soda och glass. Lite fler ingredienser också, lite fler steg. Men det bygger den på i alla fall. Så påskmust, vaniljglass, lite bourbon tänker jag också för att spela på den här vaniljen. Jag tror det kan bli bra. Jag tror vi börjar med bourbon i alla fall. Den här håller på att ta slut den. Fem centiliter hoppas vi att det räcker till det här. Ja, det gör det. Med en liten slatt kvar i botten. Fem centiliter bourbon i alla fall. Och två delar påskmust. Då tänker jag att vi kör en sån här ekfatslagrad historia. Det blir ganska vanligt, Poppar vi upp för några år sedan. Riktigt bra, därför att det blir en större, lite rundare, lite vaniljare smakprofil. Kommer funka svinbra till just bourbon, som också är ganska vaniljigt. En proper isbit ska vi ha också. Där nånting. Och man behöver lämna lite utrymme i den här just för att få plats med glasskulan. Faktiskt. Helt enkelt, en någon glass man gillar eller framförallt vaniljglass tror jag blir extra bra i den här. Eller vet jag blir extra bra i den här. Ska vi få till någon visuellt snygg kula här också som passar glasets form. Kolla här nu. Där har vi den. Sånt här blir man ju glad av. Lite dessertiga drinkar nästan. Kan man kan ju välja själv hur mycket glass man matar ner i drinken eller om man då, använder ett sånt här sugrör med en liten sked på. har många fördelar, särskilt om man göra något sånt här så kan man ju faktiskt käka glassen också om man vill göra det nästan separat. Blir väl lite som en påskmustens affogato, ni vet vaniljglass och espresso. Mycket enkelt i alla fall. Och jag vill då med de här tre enkla serveringarna tacka för att ni har tittat. Och om inte hörs eller syns innan så vill jag också önska er en glad påsk.